Hej! Ola Andersson heter jag. Om du tittar på det här så känner du mig förmodligen från LinkedIn där jag varje vecka skriver om digitala trender, tendenser, analyser. Om du inte känner mig därifrån så låtsas vi att du gör det för min självkänslas skull. Och på tal om självkänsla. Idag sitter jag här alltså och ska ta ett enormt kliv utanför alla former av trygghetszoner för mig själv. Jag spelar in min första video. För jag tänkte att, vad är det värsta som kan hända? Så nu sitter jag här. Lite halvkrattiga ljusförhållanden. Mitt kamerastativ består av 3 skokartonger, ett gem. Och jag vet inte riktigt vad jag tänker att det här ska ta vägen. Men jag tänker så här. Varje vecka sammanfattar jag mina spaningar från LinkedIn på min sajt olandersson.nu. Och jag tänkte att om jag skulle testa att göra en kompletterande video där jag lyfter upp 3 saker som har hänt under veckan. Sådana saker som har hänt eller kanske tankar kring några sammantagna saker som har hänt eller bara någonting annat. Men 3 saker under veckan som har gått. Vad tror ni om det? Ja, men då kör vi. Så den här veckans 3 saker kommer bli Singles Day, Facebook och Facebook. Så nu kör vi. Så nummer 1. Singles Day. Singles Day är alltså Alibabas egen påhittade shoppinghögtid som de lanserade för 11 år sedan. Tänk en Black Friday, fast riktad mot singlar. I år sålde Alibaba under 24 timmar för 38,4 miljarder dollar, vilket var i runda slängar 8 miljarder bättre än förra året. Efter 1,5 minut hade de sålt för 1 miljard. Efter 20 minuter hade de sålt mer än vad Cyber Monday och Black Monday totalt drog in hos Amazon förra året. Och det är alltså under 20 minuter. Och lägger vi på JD.com som är Kinas tredje största e-handlare så sålde de för i runda slängar 30 miljarder de också. Så vi har någonstans 60-70 miljarder försäljning från de här 2 giganterna på ett dygn. Vilket ju förstås är helt vansinniga siffror. Okej, nu är det ju inte bara under ett dygn egentligen, precis som här hos oss så pratar man, det är snarare en period det handlar om. JD:s försäljning är utspridd över 11 dagar, Alibabas period är 24 dagar. Så mycket av den här försäljningen, framförallt den som skedde första minuten, första timmen, var förmodligen uppköade beställningar som alltså hade samlats ihop under de här 24 eller 11 dagarna. Men oavsett, vi pratar extremt mycket pengar. Sen brukar man alltid jämföra med hur mycket mer det här är än de vi har här hos oss i väst. Framförallt då hur mycket mer det är än vad Amazon säger. Men det beror ju delvis också på att kineserna är så fruktansvärt många människor. Så jag börjar titta lite närmare bara på exakt hur det ser ut försäljningsmässigt. Eftersom Black Friday och Cyber Monday inte har varit i år så tittar jag på förra årets siffror när Alibabas Singles Day då drog in 30 miljarder dollar och Cyber Monday och Black Friday totalt drog in runt 14 miljarder dollar. Så det är ju mer än dubbelt upp för Alibaba där, de 2 dagarna sammantaget. Men då är ju också kineserna 1,3 miljarder människor medan amerikanerna är någonstans 327 miljoner människor. Så om man då skulle ta förra årets siffror och slå ut dem på antalet amerikaner och kineser så landar vi snarare på att kineserna köpte för någonstans 21,6 dollar per person. Och då pratar vi hela befolkningen, visst alla handlade inte, men som exempel. Motsvarande siffror för USA blir 42,8 dollar om man slår ihop Cyber Monday och Black Friday. Alltså mer än dubbelt upp. Cyber Monday och Black Friday var för sig låg också nästan i nivå med vad kineserna la. Black Friday la man 19 dollar och Cyber Monday la man någonstans 22-23 dollar i USA. Nu har jag inte sett siffrorna här i Sverige för oss. Vi har ju inte samma en enda spelare. Men förra årets siffror jag såg från PostNord pratade om att varje svensk under vår egen Black Friday köpte för i runda slängar 2500 kronor tror jag det var. Hälften online. Så säger att svenskarna, de som handlade, köpte för 1000 kronor online per person, så landar vi på 100 dollar. Så någonstans är det ju så här att det är enormt stora pengar, men ser man till befolkningen och vad som faktiskt handlade så
köper vi och amerikanerna fortfarande för mycket mer pengar per person än vad amerikanerna gör. Sen är det fortfarande imponerande att Alibaba då lyckas skyffla runt totalt 1,3 miljarder beställningar som de gjorde i år. Det är alltså lika många människor som det finns i Kina. Det är en ganska schysst logistikapparat och det är rätt bra infrastruktur som orkar med den här massan konsumenter som springer in på deras digitala plattformar. Men oavsett, att sätta lite i kontext med att vi är nog fortfarande värre här i väst när det handlar om shoppinghysteri. Och det kan vara sätta saker och ting lite i perspektiv. Veckans andra sak som jag tänkte prata om är att Facebook nu efter att ha testkört ett tag äntligen, har man på att säga, till slut, beroende på vem man frågar, lanserade sin Pay, sin Facebook Pay, sin digitala plånbok. Det här är alltså ungefär en motsvarighet till vad PayPal eller för den delen vad Apple och Google Pay är. Det är alltså en plånbok, du kan ladda upp pengar dit eller du kan koppla ett kort dit och sen kan du använda den för att betala. Det här är ju dagsläget fortfarande, det vi pratar Facebook och vi pratar Messenger, det är inte för Instagram och WhatsAppen. Och det är fortfarande bara inom Facebooks eget ekosystem. Så det är ju en ganska begränsad andel som kan använda det. Och det är framförallt bara ett antal få länder än vi i Sverige har inte fått det. Men oavsett vilket, det som ändå var lite intressant att se med det här är att på skärmdumparna som fanns när de tog med det här så var Facebook, PayPal ett av företagen som man såg på en med skärmdump. Och det säger också någonting om att de faktiskt vill framstå som att det här är inte, vi gör det inte själv, vi vill göra det tillsammans med andra. Att man lyfter upp PayPal dessutom kan ju säkerligen ha sina kopplingar till hela Libra-satsningen, Facebooks kryptovaluta. PayPal hoppade ju av den satsningen så att det kanske är ett sätt att säga att okej, vi är inte jätteosams än. Men oavsett, det är alltså en plånbok du kan koppla betallösningar till det här, det är alltså andras betallösningar så att det här blir egentligen någon form av gränssnitt. Under samma nu veckan så lanserade, eller gick Google också ut med att man kommer lansera ett bankkonto eller bankkontotjänster. Man kommer erbjuda bankkonton till slutkund under nästa år. Det blir kanske en liten skala till att börja med. Men ändå, man kommer alltså kunna starta ett bankkonto hos Google. Amazon har samma sak, de har också lanserat någon form av konto, checkkontofunktion där man kan ha sina pengar. Vi vet ju att Apple är på gång, de har sitt eget kort. Man har ju länge pratat om att techjättarna kommer bli banker, att de kommer bli våra banker istället för de bankerna vi har idag. Det som är intressant att titta på alla de här satsningarna som har varit just nu, för den delen också Libra som då är Facebooks den här kryptovalutan, är att man gör det inte helt själv trots allt. Man gör det tillsammans med bankerna. Man gör alltså tillsammans med de traditionella betalningsförmedlarna. Det kan ju finnas flera anledningar. En är ju säkerligen att techvärlden är under väldigt hård lupp nu av reglerare och lagstiftare att bevaka deras tentakler, hur långt de sträcker sig. Så att det är klart att de också är lite noggranna med att inte ta ett jättegrepp om precis allting. Men vad som händer är ju också att genom att man gör det här tillsammans med bankerna, tar man till exempel Apple Card-fallet så är det Goldman Sachs-banken som kommer då att stå för så att säga, utvärderingen av vilka som får kortet. Vilket också gör Goldman Sachs, som egentligen traditionellt sett har varit en investmentbank, nu får möjlighet att komma ut till slutkund, alltså konsumenter med banktjänster, vilket är en stor grej för dem förstås. Men det är också det att Apple slipper ju då ta hela den här finansiella regleringshärkrisken. Samma sak som Facebook som nu också delvis kommer göra det här då med andra, att man kopplar de andra tjänsterna, vi pratar egentligen ett gränssnitt. Och Googles bankkonto kommer också vara tillsammans med bankförmedlare. Vad det här innebär egentligen, lite ironiskt nog, är att techjättarna drar igång egentligen affiliate-program mot bankerna. De drar alltså in kunder till bankerna, precis som kasinosajternas affiliate-program. Partners samarbeten om man så vill. Frågan är då, varför gör man så här? Ja, jag tror det är flera anledningar. Men den första är liksom som jag sa, att du slipper hela härket med regleringen. Men du får också slutkundsgränssnittet mot kunden. Det är det man vill ha. Man vill inte ha hela infrastrukturen. Man vill ha själva kontakten med kunderna för förstås att samla in data.
För de kommer veta massor om oss. De vet redan massor om oss. De kommer ju veta när olika banktjänster är relevanta för oss i olika delar av livet. De vet när vi separerar, när vi flyttar ihop, när vi får barn. De har det här som de då alltså kan använda för att förhandla fram avtal med bankerna, för bankerna kan då få sina affärer. Sen att de då dessutom, techjättarna då, kan dra in transaktionsavgifter, om det skulle bli så. Det pratas ju inte så mycket om det nu initialt, men det lär ju bli mer av det. Då kan ju det också på sikt bli en intäktskälla, men framförallt handlar det även här om låsa in folk i ekosystemet, men ännu mer se till att man får datan om kunderna och kundernas köpbeteende. För det i sig kan ju bli en ännu större produkt, framförallt för Facebook och Google, att sälja annonser med. Så att även här finns det någon slags långspel som pekar mot annonsverksamheten i slutändan. Den tredje saken jag tänkte upp handlar ju då som sagt också om Facebook. För Facebook gjorde väl två saker den här veckan som var ändå rätt stora. Den ena fick mer uppmärksamhet än den andra, och det är att Instagram, det här testet med att dölja antalet gillanden i Instagram-flödet från alla utom den som har postat, kommer nu rullas ut i hela världen. Så att människor i alla länder kan råka ut för det här testet. Men det som egentligen var större test, som på det har redan avslutats, det var egentligen under oktober, det pågick, hette Popular Posts. Och det är ett Instagram-flöde inuti Facebook. Ett test som går ut på att du scrollar igenom flödet, fast istället för att du får det här Instagram-flödet som är, eller Facebook-flödet som är fullt med text och länkar, så får man ett Instagram-flöde som är väldigt bildtungt. Det är alltså ett klassiskt endless scrollflöde med en massa bilder. Förstås då från Facebook-användare, alltså deras bilder i ett separat flöde. Poängen med det här är ju då dels att det här går ju i linje med hela att vi vill ha mer bild och video. Det är så vår konsumtion ser ut online. Men också i linje med Facebooks strävan att knyta ihop sina tjänster närmare varandra. Det är både på infrastrukturmässigt plan, men också funktionsmässigt plan. Att fler och fler funktioner börjar växa ihop mellan de här tidigare ganska separata tjänsterna. Men framför allt, som jag har skrivit tidigare om, och det finns en artikel som jag skrev bara för en vecka sedan. Det här är alltså ytterligare ett steg mot att Facebook håller på att konsolidera ihop alla sina tjänster under ett och samma varumärke, Facebook. Att det är Facebook Popular Posts, Facebook Pay. Facebook Pay kommer ju då inte finnas för Instagram och WhatsApp till att börja med, men det kommer fortfarande heta Facebook Pay även i de här tjänsterna. Nu kommer alltså helt plötsligt så börjar ju nu Instagram flytta in i Facebook fullt ut. Så vi kommer ju snarare kanske få en funktion som är just Facebook Photos eller Facebook någonting annat. Det är alltså ett, eller om man så vill, ett separat flöde. Du kan välja vilket slags flöde du vill ha, men alla människor kommer använda samma gränssnitt som någon slags slutändamål. Det intressanta i sammanhanget är att Google håller på att göra ungefär samma sak med YouTube. Mer och mer, Google vill förstås ha in mer och mer information i sökresultatet direkt. I information och funktioner så att du inte ska behöva lämna Google. Men de har också börjat lyfta in YouTube-klipp så att de kan börja spelas direkt där. De olika underflikarna, bilder och videos bör också mer och mer växa ihop med själva sökresultatsidan. Så vad vi även ser här är att Google håller på att så att säga fasa ut sina egna tjänster till och med för Facebook sökresultat och möjligtvis Google Maps. Att man mer och mer siktar på att få in alla människor på ett ställe. Så att även där håller alltså YouTube som varumärke också på att börja, inte hänga löst, det är väl en bit kvar. Men att Google ändå siktar på att försöka få in så mycket innehåll som möjligt. YouTube-filmer ska kunna, de redan idag kan de spelas direkt i sökresultatet. Och då börjar vi helt plötsligt få två eller tre, om vi tar Instagram, WhatsApp och YouTube, de starkaste varumärken och mest välkända tjänsterna i världen. Som kanske inte sitter helt bombsäkert på sina positioner. Vilket ju är helt, det låter helt galet att Facebook och Google överhuvudtaget skulle få för sig att göra det. Men konstiga saker har ju hänt i varumärkeskonsolideringens tecken. Kommer det bli så här? Kommer det bli så här? När? Det vet vi inte. Inte ens om. Men jag är rätt övertygad att de mer och mer, definitivt Facebook, förmodligen också Google, kommer börja föra ihop sina varumärken ännu tydligare. Och undervarumärkena kommer så sakteliga börja fasas ut. Vi tar en fjärde grej bara för att det är första gången och det är min video och då får jag fuska.
Airplane Mode. Jag måste bara säga någonting om Airplane Mode. Nytt spel på gång, kommer 2020 från AMC Games, de som bolag som idag är mest kända för serien, alltså tv-serien The Walking Dead, kommer nu släppa spelet Airplane Mode, en flygresesimulator. Alltså inte en flygsimulator där du sitter och flyger ett flygplan, utan en flygresesimulator. Du får alltså spela en 6 timmars resa i ett flygplan. Vi pratar alltså en 6 timmars flygresa. Du får flygmat, du får lösa sudoku i tidningen som sitter i facket framför dig. Du sitter i en trångt säte in vid fönstret. Du ska alltså virtuellt flyga 6 timmar. Och framförallt så ser jag fram emot när någon kommer börja livesända det här, när man spelar det här spelet under en flygresa. Det kan inte bli mer meta än så. Jag fullständigt älskar konceptet. Jag hoppas det blir en jättesuccé. Det var 3 grejer plus en one more thing grej den här veckan. Min första video. Vad tror du om det här? Någonting att satsa på? Blir det mer än en säsong? Kommer det gå förbi piloten? Eller läggs det ner med en gång därför att testpubliken inte riktigt gick igång på det? Vi får se. Det här är mycket ett beta på alla sätt och vis. Om någon mot förmodan har tittat ända hit, tack så mycket. Kul att ni hängde med. Vi får se vad som kommer hända av det här. Men nu har jag i alla fall testat. Så tack och hej.